minst av alla är det väl till och med, va? Och det har vi pratat om att där. Titta här, vilket läge. Daniel Andersson helt ren med Bergvall gör 1-0 för Villa. Ja, den såg man inte riktigt komma här, den, va? Den såg man inte komma. Och Rickard, du kanske kan hålla lite utkik på Elitrapport så vi kan rapportera lite under matchens gång här. Titta här, en ny jättefin boll. Mattias Johansson är... Det är mål! Men ja, vad gör Bergvall? Vad händer? Bergvall snubblar på remmen. Timfors kan avstyra. Sjöström höjer klubban, skjuter i mål! VSK reducerar till 1-2 genom Patrik Sjöström som har... Simon Jansson igen till Bergström. Oj, snabba dragningar. Ta sig in i straffområdet. Skjuter i mål! Vilket andemål! Herregud! Ted Bergström gör ett fantastiskt fint solomål helt på egen hand efter att ha dribblat upp ett par tre gubbar på läktaren faktiskt och sen avsluta med en kanon i krysset. Titta här! Han vrider ut och in på... Är det Muren? Och det där avslutet är ju... Nej, men vanligen när man ser... 3-0 till Bollnäs. Och 2-2 här. Ja, Villa har väl bättre målskillnad eventuellt. Så att de är kvar. Oh. Men det behöver vi inte bry oss om. För här gör Villa 3-2 på lagets sjätte hörna. Mer att förräknas åt kompensation och så, men... Vi får väl se. Muren... Titta vad de släpper fint Villa. Ta sig in i straffområdet. Björling 4-2 till Villa Lidköping som utnyttjar sitt övertag vad gäller antal spelare på planen. Karlsson andra skytt. Andreasson etta. Fall trea. Det blir Fall som skjuter. I mål! Lars Fall dunkar in 5-2 till Villa. Och den sitter i nättaket bakom.